Så tack Per-Åke, en fantastisk talare. Det har varit givande 15 år och det är, jag tror det är nästan på dagen faktiskt 15 år sedan jag kom hit 99. Fördelen med Per-Åke, jag har nämnt lite grann vad man har pysslat med. Fördelen som ekonomichef är kanske att man kan utvärdera om man har bidragit med något eller inte. Jag hoppas jag har gått ihop i varje fall. Men hur i hela världen kan man stanna på samma arbetsplats i 15 år? Det fanns inte mina drömmar liksom tills jag började här, men alltså här på Lidingö 7 av 10 anställda kan rekommendera Lidingö stad som sin arbetsgivare. Vi är nästan där. Sveriges bästa skola och förskola. Kan vi få en applåd för det? Nej, jag har verkligen älskat den här tiden i Lidingö stad. Men en speciell grej som kan vara värd att nämnas, det är att här finns det humor på arbetsplatsen. Jag ska ge några exempel på det. När det begav sig år 2000 eller något sånt där, så råkade jag ha mitt kontor mitt emot Sandro Runström, vår för detta ekonomichef. Och så hade jag min ekonom i rummet bredvid. Och så var jag inne där och så diskuterade jag min ekonom saker. Och så ringde telefon och så gick jag in och svarade. Det var ingen i andra änden. Och så tänkte jag, det är väl någon som ringt fel. Och så gick jag in igen till min ekonom. Och Ann-Kristin Jernberg hette hon förresten. Och så ringer igen och så springer man in. Tyst i luren. Nu blir man ju lite irriterad, eller hur? Så jag tänker, vad fanken är det här? Frugan har glömt nycklarna eller något och så ilsken på mig. Nåväl. Så in igen till ekonomen och så ringer det för tredje gången. Och så ryter jag. Vem fan är det? Och då hör jag någon som skrattar. Och så tittar ut genom fönstret. Och så sitter Sandro där. Det var före Lidingö var Hälsansö, men han fick ju mitt flås där genom att kuta mellan rummen på ett kul sätt. Paul Lindqvist är inte här idag, men han kan ha humor han också. En gång här, jag tror Per-Åke hade hunnit bli förvaltningschef, så står vi i kommunstyrelsens arbetsutskott och ska presentera budgeten. Och då har alla förvaltningar, alla nämnder har fått varsin timma. Och då säger jag då, jag har lite svårt att hålla tyst. Jag tycker utbildningsförvaltningen borde få lite mer tid och kanske tekniska kontoret och socialförvaltningen lite mindre. Då säger Paul Lindqvist på, utan att röra en min, ni har ju bara större siffror. Så. Sen kom det ett smaj. Då blev jag avväpnad. Jag fick en bok här i present av Hersby. Abbas historia. Jätteintressant ska det bli att läsa den. Tack så mycket. Det där med Abba. Vi var med ledningsgruppen i Skottland för ett antal år sedan. Och det här är också anspelar på humor. Jag och några till var ute för en karaoke. Klockan blev sen. Det var du och Thomas Schönberg. De andra gick och lade. Jag och rektor för musikskolan då. Och så vandrade vi hemåt. Vi hade väl tagit några öl. Och så kommer ett gäng tjejer. 10-12 stycken unga tjejer. Alla har ett program så här under armen. Och de är jätteupprymda. Så tittar jag på programmet, då står det då Mamma Mia. Då hade den haft premiär i Glasgow. Och så kunde jag, så bara flög det ur mig. So you like my musical play? Så jag. Och så tittar de på mig och säger,
Carlos, it's Benny Andersson! Och då var det för sent. Det var liksom för sent att backa där. Så jag var tvungen att ställa upp på fotografering. Jag hade en tjej på 18 här och en tjej på 21 runt andra armen. Och så turades de om. Och så när vi gick därifrån då dunkade Thomas mig i kyrkan med musikrektorn. Och så skrattade vi så vi skrek. Jag fick aldrig se bilderna, men ni kan ju tänka er när de visar upp dem. En fotsid skinnrock och skägg, rund mage och runt face. Tack så mycket. En annan kul grej som hände för ett antal år sedan. Den som var då chef för kostenheten, Anna Fritjusson, ringde och så säger hon: Boven, du måste hjälpa oss. Barnen får inte mat på Klockagårdens skola. Vadå? Vi har ju betalt räkningen, eller hur? Nej, det var inte det som var problemet. Det var en av villaägarna där. Han hade låst grinden till Klockagårdens skola med en stor kätting och ett så här stort hänglås. Jag kommer så. Så satte jag mig på HD. Jag hade åkt i motorcykel den dagen. Jag vet inte vad jag hade någon skinnrock på mig. Så åkte jag upp dit och sa: var är villaägaren? Ja, där borta i det huset. Jag knackar på. Ingen ville öppna, så tittade jag in så här i fönstret. Då rörde det sig i gardinerna och sa: kom ut! Kom ut på en gång, nu! Köpte jag sig ut som någon från Hells Angels. Så kom det ut en farbror. Han var lite darrig. Han försökte motska upp sig. Ja, men de där barnen, de bara, när de kommer med bilarna, det stör liksom min utsikt här. Nu så jag har 200 barn där som är hungriga, som inte har fått sin skollunch på grund av att det har betett sig. Nu hämtar du nyckeln och så går vi tillsammans och låser upp. Och så får du lova att aldrig göra om det. Jo, han kom med och barnen fick lite sen lunch. Men det gick iväg. En annan kul grej som flera av oss i ledningsgruppen här, och även Nina har vi instand in några gånger, det är att vi har fått besök av internationella delegationer från princip alla länder i Afrika och Fjärran Östern. Och för min del så presenterade jag vad är det här skolpeng för någonting och nyckeltal på webben. Vad kan det vara bra för? Och så beskrev jag det här, och så den första frågan från den första delegationen, så säger de: ja, det verkar ju bra det här, men what about corruption? Ja, den frågan var jag inte beredd på. Alltså det är ett självkontrollerande system. Om en skola, man kan inte betala ut skolpeng till samma elev till två olika skolor. För att allting hänger på personnumret. Då frågade den här killen från Ghana: what is a personal number? Och då var jag tvungen att fundera på vad var det här med svenska personnummer, att vi har kontroll med på våra medborgare. Men de blev jätteintressanta, och för fattiga länder, så kan ni tänka er själva, det är en jättestor investering att bygga en ny skola. Kostar den 200 miljoner kronor i Sverige, så kanske den kostar 30 miljoner kronor i något fattigt land i Afrika. Men det är stora pengar som man kanske inte har. Om man hade ett skolpengssystem, så kanske det finns entreprenörer som brinner för viss pedagogik, som vill starta en friskola. Och då är det de som tar affärsrisken, bygger den här skolan. Och det enda staten behöver göra, det är att betala skolpeng till de elever som kommer att gå i den här skolan. Rädsla för pension har jag skrivit. Jag fick en bok av mina barn. Någon journalist som har skrivit det. 20 olika människor med olika bakgrund och kön som berättar hur det var innan och efter de tog beslutet att gå i pension. Jag fick ingen hjälp alls. Och den metod som jag själv valt
den var ju definitivt inte omnämnd. Det vill säga, Japan kallar den för kamikaze-metoden. Alltså man kör spikrat så här, sista dagen kom och så bang! Så har man gått i pension. Det blir från torsdag. Ska vi ta en liten paus och fylla på grejer eller ska vi fortsätta? En sak som fascinerar mig det är att vi har så mycket duktiga kvinnor, tjejer i allmänhet. Och när man tittar på elevers betyg, och det här är hela Sverige, så har tjejer bättre betyg än killar. Så fick vi en fråga på nämnden som jag faktiskt inte kunde besvara. Det var här i början på året. Skiljer sig mäns och kvinnors löner i Lidingö för samma befattning? Ja, ingen av oss som hade riktigt det kollen. Då kollar vi upp det där och visar sig att i 80% av fallen där vi har kvinnor och män i samma befattning så hade kvinnorna högre lön. Så grabbar, alla grabbar ute nu, kom igen nu liksom. Tål ni en liten fräckis? Alltså det här med kvinnors överlägsenhet här. Det börjar, jag hörde någon historia här, kanske redan i övre förskolan. Det var en liten kille på 5-6 år och en liten tjej, och så killar, de gillar ju att skryta. Och då så säger killen, han känner efter fickan och säger, ja, 5 stenkulor, säger han. Och så känner tjejen efter i sin ficka och säger, ja, 6. Attans, slagen av en tjej. Så känner killen efter i andra fickan och så hittar han några sådana här Ahlgrens bilar, 6-7 stycken. Och tjejen känner efter i andra fickan. Ja, 10. Slagen igen. Jag måste ju få vara bäst på något, tänker killen. Och så kommer han på något genialiskt. Och så säger han, jag har en sån här, och det har inte du i varje fall. Och tänker flickan efter, så säger hon, nej, men jag har en sån här. Och min mamma har alltid sagt, men en sån här kan man få hur många såna där man vill. Ja, och tjejerna fick sista ordet där också. Jag hoppas ni inte blev chockade. Jag har några små budskap till Lidingö stad, och det är att ge de unga chansen och tillvarata de äldres kompetenser. Vi har många bra exempel på det, och jag gillar verkligen det. Och sen något som gäller kollegor emellan, och det gäller också alla chefer. När någon gör något bra, och det gäller också i nämnden. När någon gör något bra, något riktigt bra, tala om det för personen, din arbetskollega eller din anställda. För att för mig så är det där en jättevitamininjektion. Man blir ju så glad. Eller när någon på kontoret tar, vilken snygg skjorta du har. Jag går ju mest i t-shirt. Då blir jag glad också, så kanske jag har skjorta på mig lite oftare. Nätverka, det gäller alla yrkeskategorier. Nätverka mer. Vi har haft ett skolekonominätverk som har varit oerhört betydelsefullt för Lidingö och även för andra kommuner. Jag var här på en annan slags nätverk, när det var rektorsakademin. Jag hade egentligen gått ur, men jag blev inbjuden ändå. Och Ingrid Solberg och Yvonne var där. Och då var det en föreläsare där som heter Mikael Wallén. Är någon som har läst hans bok Nextopia? Alltså den är underbar. Killen, en professor från Handelshögskolan. Med långt hår ner till axlarna. Slitna jeans med hål i. Berättar om hur världen ser ut idag. Visste ni att vi har 4-5 appar som går att koppla upp i snitt? Per
per vuxen människa i Sverige. Han berättade också att till kvinnornas glädje, män sitter numera ner och, när de pinkar för att kunna knappa på sin mobil och tid. Men allt det här elektroniska uppkopplade, det liksom ställer ju till det med samlivet. Och sa han att det är ingen som har tid liksom för det här med sex längre. Och då drog jag mig till minnes, det var en afrikansk forskare som hade samlat 1000 personer i en vetenskaplig studie där. Och han tog upp det här problemet just med nya tekniken och samlivet. Han kom fram till att snittet det var en gång i veckan. Det var väldigt vanligt att man bara gjorde en gång i månaden. Men det var en som bara fick till det en gång om året. Och när den här glada mannen viftade från läktaren och avslöjade detta så frågade liksom forskaren: varför ser du så himla glad ut då? Today is the day, sa han. Vad är det jag kommer att sakna mest? Jo, det är alla er goa arbetskamrater. Och det här med problemlösandet. Och att få stå och prata så här. Att uppträda framför nämnden och svara på frågor. Och naturligtvis att ha tillhört den bästa kommunen i hela Sveriges rike. Vad kommer jag inte sakna då? Nu får jag dåligt samvete. Ja, nummer ett är kaffeveckan. Sen vill jag att alla chefer här inne lyssnar lite extra. Det jag inte kommer sakna, aldrig någonsin, hela mitt liv kommer sakna, det är någonting som börjar på L. Kan vi få höra vad det är? L. L-I. L-I-X. Lex! Är det bara jag som inte gillar Lex? Jag trodde det. Ja, så fel man kan ha. Framtiden då för Lidingö stad. Något som jag hoppas på i varje fall. Det är ju det här nya projektet som Patrik Andersson leder. Där tanken är att få allting om ekonomi, budget, personal, löner, elever, äldreomsorgstagare, kvalitet, medarbetarenkäter, personalens utbildningskvalifikationer i en och samma burk. Single sign-on. Ladies and gentlemen, ni kommer inte behöva komma ihåg 10 lösenord i framtiden, förhoppningsvis, om man får till det här och allting i samma snitt och utförande. När jag var i det här projektet i Saudiarabien så hade vi faktiskt delvis kommit lite längre. Vi var 6000 anställda på den här arbetsplatsen. Och så var det någon som behövde, då behöver en MIG-svetsare med blup certifiering. Var hittar man denna man? Det var bara män tyvärr som jobbade på arbetsplatsen. Var hittar man den mannen bland de här 6000? Ja, då hade vi det i vår databas. Det tog ungefär en minut att hitta ett antal personer som hade den här. Och det här är viktigt för oss eftersom för att kunna betygsätta och så vidare så måste man ju ha behörighet i det ämnet. Från 2015, rätta mig om jag är fel, alla som vet bättre. Det andra som jag hoppas på, och då vänder jag mig extra till alla politiker. Undvik tvära kast i budgetförutsättningarna. Säg inte att man ska spara 2% ena året och så året efter så ger man 4%. För det här, utbildningsförvaltningen, äldreomsorgen och alla de andra. Det är ju speciellt utbildningsförvaltningen, vi är ju störst. Och bäst naturligtvis. Ja, det är en supertanker. Och ni vet hur det är med supertanker. Så det tar jättelång tid att stanna. Att gira. Att bromsa. Att gasa. Så det var ett litet budskap till våra politiker. Sen tror jag på det där. Att när man tittar på budgetförutsättningarna 2015. Så ser det ju faktiskt väldigt ljust ut.
Och då tror jag att alla mina kollegor här kommer att, att vi kommer komma dit. Sveriges bästa skola och förskola, förhoppningsvis. Finns det någon framtid för den här största till vikten i varje fall, boven då i kommun? Ja, ni har nämnt det här med uppfinningar, men jag vill också faktiskt koppla av och börja motionera regelbundet. Kanske åka på karaoke-turné i New Orleans och sjunga Louis Armstrong. Kanske ska jag också svara på några inviter om att införa skolpengssystemet i Afrika eller Fjärran Östern. Eller hjälpa någon kommun med, som inte har riktigt koll på sina resurser. Men viktigast är ju att umgås med barnbarnet på fantastiska Treklöverns kommunala förskola. Nu har jag för att avsluta bara några speciella tack. Ming, som utbildar attestanter i lugn och ro mellan fyra ögon där man ingen fråga är för dum. Ming, intendenter är sjuka. Vem ställer alltid upp? Jag fixar det, säger Ming. Jättetack. Kiran. Vad man än säger till Kiran så säger han yes sir! Och sen bara händer det. Han är vår absolut främsta detektiv. Så sent som idag så brände vi iväg, eller Kiran brände iväg ett mejl till Taxi 020. De har troligtvis haft fel priser på vissa resor. Så där ser vi fram, bara är Kiran. Kan vi få se Ming också? Ming sitter bredvid. Kanske vi får se en liten kreditering framöver. Ramissa, vad har vi Ramissa? Ni som controller i år tar sig an både budget, bokslut och inte minst räkenskapssammandraget på rekordtid. Jag är mycket imponerad av dig, Dennis. Jättetack. Theo Kronqvist, vad har vi honom? Där har vi honom. Jag glömde säga det att vi är lite grann Förenta Nationerna här uppe. Vi har Kiran från Indien, Ming från Kina, Ramissa från Bosnien. Och sen har vi två länder till. Det är Sverige och Skania, eller Skåne som man säger. Theo. Theo är lugnet i alla stormar. Till och med sån här städupphandlingssurdegar klarar han. Johan var också involverad. Vi hade ett städbolag som vi inte var särskilt nöjda med. Och så blev det stormöte. Städbolaget kommer med dyra konsulter. Juridisk expertis. De morskar upp sig. Sen lägger PO på några bilder. Så här såg det ut i Käppvala skola i de här rummen i januari. Vad ser man på i maj? Så ser det precis likadant ut. Läckarna satt kvar. Och så protesterar de. Och så var det där med att det ska vara behörig personal. Man får inte, vem som helst får inte jobba i en förskola. Man ska ha utdrag från belastningsregister och så. Då lägger PO upp ett slags förbrytarregister. Okänd man städade Torsviks förskola. Och då blev det helt tyst. Och plötsligt så gick det att prata med det här bolaget. Och det slutade med att vi fick tillbaka 500 000 för det här. Jättetack PO. Nina. Var vi Nina? Hej Nina, välkommen. Nina var vår controller före Ramissa. Och jag minns speciellt en grej här som det var 2010. Då fick vi besked från kommunstyrelsen att vi ska spara 36 miljoner som sen blev 26,5 miljoner. Jag och Per-Åke kommer tillbaka från vad vi nu hade fått höra det här. En deppig ekonomichef och Per-Åke var lite grå i ansiktet. Så kom jag och berättade för Nina. Och vad hände? Då säger Nina: ja, äntligen får jag visa vad jag går för, säger jag. Och liksom den där pessimismen, allting, det var som bortblåst. Vad härligt att ha
såna underbart duktiga, glada medarbetare som ni i hela gänget. Så vill jag också tacka cheferna i ledningsgruppen där 1+1 ofta faktiskt blir mer än 2. Alla på kontoret som jobbar så hårt. Förskolechefer, rektorer och biträdande rektorer som alltid ser till att hålla barnens och elevernas bästa för ögonen. Speciellt KSK. KSK ekonomi, löner och upphandling för sin professionalitet och service minus. En liten brasklapp där bara till KSK. Var har vi Birgitta Siver? Hon är inte kvar längre. Kom ihåg vem som är störst bara. Det är ett budskap från alla rektorer. Så att vi får den där lilla extra servicen från KSK. Lena Andersson, vad har vi nu? Tack Lena för att du lärde mig hur arg man får vara på en skala 1-10. Vet alla det? Hur arg får man vara på jobbet? Inte lite eller jättearg. Man får vara precis vad man vill på den här skalan. Bara man inte visar det. Tack också utbildningsnämnden för att ha lyssnat på mig och för ett stort engagemang och många intelligenta frågor. Nu har vi kommit till avslutningen. Sist men inte minst, Per-Åke Henriksson. Den bästa professionella chefen någonsin. Och modig. Jag tror han är ensam i Sverige av det här slaget. Kanske i hela världen. Han är den enda chefen som ibland har röda eller gröna byxor på sig. Vad säger mig i Brick som det är, Leonardis? Jättetack alla. Jag kommer att sakna er oerhört mycket. Tack så mycket. Ta lite mer godsaker nu. Vi ska själv ta en kopp kaffe.